Och pumpa lite på gasen så det inte finns någon chok nu då. Det blir lagom tomgång va? Ja, jag tycker att det var jävligt bra när de började starta. De ville kunna ha en igång och kunna prata samtidigt. Det är ju det som var skönt. Men vadå om jag ska snacka så? Jag sa att de får bestämma det själv. Ja. Men det är inte så att det är det släckt ju. Ja. För det är inte så att det är släckt jättemycket. Min flytväst Frank ligger direkt till vänster vid handfatan. Men ska du åka här eller? Men ska du åka här? Jag hade rekommenderat att inte ha skor eller strumpar. Men åka här omständigt. Det är ingen skor eller strumpa här än någon år. Nej, men vi måste ta av dig skorna där då. Man får höra sen hur han går då. Ja, det var inte gasa så mycket här inne. Nej, nej. Det känner vi nu i början och jag reagerar liksom. Nora, akta dig för brud och han kan bitas lite ibland. Ja, nu har han ätit så nu är det ingen fara. Nej, nu har han ätit, så jag är snäll.